Tjena, tjena allesammans. Det har nu gått ungefär 11 veckor och 4 dagar sedan jag la ut en video. För att jag har haft rätt mycket att göra, men jag ville ge er lite closure till HF-karriären i alla fall. Så att här kommer videon som jag spelade in för ungefär lite mer än 11 veckor sedan. Enjoy, eller vad man... Ja. Hejsan hejsan allesammans och välkommen tillbaka till FIFA 17, karriär med på nätet. Som ni ser så har vi ett lite tight schema här, så det kommer bli två stycken B-lagsmatcher här. Samt en match för A-laget mot Atletico Madrid. Vi har en 2-1 ledning från förra avsnittet som ni har sett nu i måndags. Men vi kör vidare nu och så hoppas vi på 3 poäng i Örebro-matchen och 3 poäng i Kalmar-matchen, även fast spelarna kommer vara dödtrötta. Atletico Madrid väntar också, samt Elfsborg. Vi ses i arenorna. Okej, vi ligger på en andra plats nu efter tabbe i förra matcherna, och Örebro ligger på en 12:e plats. Skiljer hela 24 poäng mellan oss. Men vi går ut på plan med hopp om att ta ytterligare 3 poäng, klättra över AIK förhoppningsvis och ta ledningen i Allsvenskan igen. Jag har rätt stora förväntningar på oss eftersom vi är bäst försvarande lag. Vi har släppt in 9 mål till skillnad från AIKs 21. Vi försvarar som gudar och har 2 stycken fantastiska målvakter som håller nästan allt ute. Hampus Nilsson är ju definitivt en av dem, med fantastiska räddningar. Till och med den räddningen som jag trodde skulle bli mål, men som han ändå visade sig rädda. Ni kommer säkert ihåg vilken ni har följt serien. Men hur som helst, vi ställer ju upp med standardstartelvan. Och de borde komma när som helst nu egentligen. Där har vi dem, ja. Jansson, Lorentzon, Almebäck, Moberg och Dunlevi i försvaret för Örebro. Mittfältet Broberg, Besara, Oman Persson, Sema, Omo, och anfallet är Sköld. Viktor Sköld, tror jag. Vårt lag är ju Hampus Nilsson, trebackslinjen, Papagiannopoulos, McKay och Ekstrand Hamrén. Atta har rött kort från den här matchen. Mittfältet Rosé, Kazumo, Aginot Jönsson, Medina Peres, Lundqvist, och offensiven är Silva och Arvidsson. Domaren Lasse Lagrut, standarddomaren som vi nästan har varje match, som Hampus Nilsson är där igen. Tack gode gud, det är dåligt försvar för mig. Jag har spelat ett annat fotbollsspel hur mycket som helst nu innan jag spelar in detta. Freestyle football på Steam. Jag har kört det med några kompisar nu. Hampus Nilsson, och det är 1-0 för Örebro. Fan. Vi ska inte förlora mot 12-orna i ligan. Det går jag inte med på. Silva med knutarna. Pascal Lundqvist. Åh, oh, Jansson räddar den. Och Broberg lyckas nicka den. Hade extra med honom fått den på huvudet, hade den antagligen gått lite mer skarpare mot en av våra spelare. Ja, och där är det halvlek. 1-0 till Örebro. Inte vad jag har önskat mig egentligen, men jag kan, det är inte mycket jag kan göra åt det. Lundqvist är rätt trött, så vi tar på Svanberg så länge. Svanberg kommer ju få vila till Atletico Madrid-matchen. Vi kommer att köra med VD på offensivt mittfält igen i B-laget i matchen mot Kalmar, så att både Svanberg och Pascal kommer att få vila. Han bara släppte den. Jag försökte dra med den framåt, men han bara struntade i den. Alltså nej,
Vad var det för en pass? Ja, jag förlorar 1-0. Det är inte mycket jag kan göra åt saken. Viktor Skölds mål, alltså det är bara sån tur att han är helt omarkerad och lyckas ta sig in. Nilsson är på den, men den är för kraftfull. Och Oskar Jansson, han hade ju hur mycket tur som helst i den matchen också. Men till exempel den där, att han inte fick samma typ av räddning som vi, vad heter det, vi hade precis där med Skölds mål. Men ja, det är inte mycket jag kan göra åt saken. Dagerstål skriver på sitt nya kontrakt som vi skickade till dem i förra avsnittet. Jag tror jag gjorde det off-cam dock, för jag hade precis avslutat avsnittet och skulle simulera fram när han bad om det. Atta tillbaka in i startelvan. Spelarna. Svanberg går upp lite mer i ork i alla fall. Eriksson fick ett C. Okej. Direkt dagen efter är det match mot Atletico. Vi kan inte göra några byten, för vi behöver alla resterande. Vi kan göra ett byte, vi kan ta in Monday. Mer än så kan vi liksom inte riktigt göra. Vi ligger nu trea efter förlusten mot Örebro. Örebro klättrade till 10:e plats, alltså herregud. Dundertabbe från oss i förra matchen. Vi får försöka redeema det i denna matchen. Men med tanke på att vi kör med ett rätt trött B-lag också, så kan det bli svårt. Men ändå, vi får hoppas på det bästa. Så ser vi till att ta 3 poäng nu då. Okej, den skippade lagen. Men ändå, ni vet hur mitt lag ser ut. Samma som förra, fast jag kör Bauer på mittback istället. Och Kalmar kör med Söderqvist, Abdu på anfall, Sashpekidis på vänster mitt, Nuri, Elm, Eriksson i mitt på mittfältet, Agardius, Torbjörnsson, Biskupovic och Michael i försvaret och Håkansson i mål. Oh my god. Alltså hur fucking helvete släpper vi in den här? Det är bara sjukt. Alltså jag mestadels undrar jag bara var fan VD håller hus. Han finns inte någonstans på plan, känns det som. Han ska vara offensiv mittfältare. Jag tänkte väl. Upp med det gula där, ja. Nej, egentligen ville jag, hade velat ta rött. Det hade varit bättre. Men ja. Asignotti försöker i alla fall, men... Ja, men Medina Perez är på rätt position! Oh my god, vi vänder just nu 1-1, kom igen. Ut i kameran, för fan det är du värd. Medina Perez, nummer 14. Det är fint spel, vägspelet mellan han och Papagiannopoulos. Håkansson har lite problem i mål där. Papagiannopoulos! Han trycker dit den. Fucking mittbacken skjuter ju bättre än vissa spelare i laget alltså. Visar att vi, fan, vi som ska leda matchen, det är vi som ska leda allsvenskan, det är vi som ska upp i toppen, det är vi som ska ta titlarna. Papa fucking Giannopoulos. Sicken kraft, alltså sicken kraftskott. Dundrar in i bort i krysset. Nu kan vi dra ner lite mer defensivt. Det är inte för mycket för att bjuda in, så vi kör inte parkera bussen, men vi kör ändå defensivt. Upp och iväg mot Samuel. Och Samuel trycker dit en 3-1. Det är bara så. Visa att det är vi som bestämmer. Det visar att vi som ska hålla ligan. Det är, alltså allting. Samuel. Han har ju tagit en lite mer offensiv roll detta året också. När han spelat tätt bakom anfallen, han väl har spelat.
Och han var ju var rätt man för att spela också. Nummer 21, Moddi Samuel. Ett mål i Allsvenskan denna säsongen. Och ett mål i Champions League denna säsongen också. Mot freaking Zenit, får man inte glömma. Ja, VD får trycka dit den också. Efter returen är släppt där så är det bara fischa. Anton VD får 4-1 mot Kalmar. Med ett trött Helsingborgs IFB-lag. Ja, det är fantastiskt vackert. Det är 4-1. Vi tar tillbaka vinsterna. Vi visar att det är vi som ska bestämma. Absolut viktigaste. Väl lite så atrocious defending där. Nu har vi släppt in målet, men vi gjorde det bra. Vi gjorde det bästa situationen och fortsätter prestera. Men nästan är fullt fit. Det är bara Svanberg och Lundqvist som är lite småtrötta. Vi ska se vilka mittfältare vi skulle kunna ta med som ska... Okej, det är Bojanic. Samuel skulle vi kunna ta med oss. Byta in. McKay skulle vi kunna ta med. Han skulle kunna spela defensivt mittfält vid behov. Vi har inte Langren längre som kan spela det. Ja. Det är det laget vi skickar iväg till. Eller ja, är det hemmamatch? Ja, det tror jag är bortamatch. Ja, det är detta laget vi skickar iväg till Spanien. Vi ses redan, hur som helst. Ja, ja. Nu är det dags i alla fall. Estadio Vicente Calderón. Arenan där det ska avgöras. Ska Helsingborgs IF eller Atletico Madrid gå vidare? Martin Tyler, Alan Smith, kommentatorer. Lagkapten i deras lag var Johan Kivrak. Vi har just nu ledning med 2-1. Dortmund mot Bayern. Eller Bayern 3-1. Det var de enda som jag inte riktigt såg förra gången, vilka det var som var i den. Jag visste att det var Dortmund, men jag var inte säker på Bayern. Griezmann, han är inte standout. Vi tar han ändå. Tror du att han är rädd för? Jag är mer rädd för Gamero faktiskt. Atletico Madrid, Kivrak, Varsalko, Miranda, Godin, Filipe Luis, Carrasco, Kranviter, Bender, Koke, Gabero och Griezmann. Det är väl två byten från matchen. De kör inte med Godin eller Bender. Godin eller Bender menar jag. Annars är det en liknande startelva. Och min startelva är ju exakt likadan. Om ett helt fel ute. Antingen eller så spelar VD istället för Lundqvist. Men något sånt. Hur som helst så är vi redo för matchen nu med Linde, Ljung, Sjöberg, Dagerstol, Eriksson, Malolo, Lundqvist, Svanberg, Conor Chaplin, Arnold Manson samt David Acka. Atletico Madrid verkar ta avspark. Hur som det ser ut. Ja. Där är vi igång. Koke, oh my god. Den var faktiskt nära. Det var farligt. Inte en chans på jorden att vi skulle kunna ta den nu. Just nu är det de som går vidare för de har flest ur av bortamål. Så att nu är det dags, killar. Oh my god, hur fan vinner hon den? Ja, okej. Okay. Första halvlek slutar 1-0 till Atletico Madrid. Det är fan okej. Okay. Vi måste gå ut och trycka in ett mål. Oavsett vad. Kosta vad det kostar vill. Samuel och McKay kliver på plan så vi har lite mer fit spelare på plan. Malolo får kliva högre upp. Samuel stannar där. Nej, sicken tabbe. Godin rensar, det är inte bra. Det är inte bra, killar. Vi måste få in dem. David Ackham. Godin är där igen. Carrasco med superrensningen. Adam Eriksson tabbar sig.
God, byta till försvarare, snälla kära Gud. Alltså på riktigt, hela tiden felpassningarna. Men snälla. Alltså herregud. Fucking helvete, snälla få en rätt pass nu någon gång. Oh my god Samuel, du skulle bara trycka till den. Oh my god, så nära. Du byter aldrig till en fucking spelare som är nära honom heller nu. Oh my god, sicken kapning. Sjöberg skärpning. 10 minuter kvar. Jag skiter om du fortsätter genom gult kort, domar. Bara fucking låt mig gå därifrån. Koke nickar ut den. Kom igen, ge fucking Linde bollen så är ni snälla. Oh my god, vi blir dragna. Vi förlorar matchen för att Atletico Madrid fick spela fult tydligen. Lolo gör 1-0, det är bra. Plus att jag är lite trött så jag tror inte jag orkar spela en till match. Spelar in detta typ så klockan 12 på kvällen nästan. 11, 11:30 någonting. Jo. Olsson gör 1-1, ja det är synd. Vi tog 1 poäng och borde ligga topp 3 fortfarande. Utveckling. Klart både Pascal och Svanberg tar F. Jag vill att de ska gå upp i ork så snabbt som möjligt. Det är enda anledningen till att de tränar just nu. Axel Sjöberg avstängd i nästa match. Jag gör ingenting för nästa match kommer jag antagligen spela med B-laget ändå. Men det kommer bli i nästa avsnitt. Så tack så mycket för att ni har tittat på detta avsnittet. Ses vi igen i nästa avsnitt av Vad jag gör. Ha det så länge. Hej då!